Hej, vad kul att just du har hittat till den här kanalen. Idag har jag plockat fram ett program från 2001, från 18 september närmare bestämt. Det är ett program som är fullmatat med bilnyheter, inte minst ifrån den jättestora bilsalongen i Frankfurt som är världens största med 10 hallar fullpackade med bilnyheter. Och vi skickade dit Staffan Borglund för att berätta om de största. Sen hann Staffan inte mer än hem innan det var dags att sätta sig i den billigaste BMW:n för att göra en test. En sneakversion av BMW, sa en del, men jag vet inte om jag håller med. Och från det billigaste så gick han till det dyraste, till en Porsche som han tog ut på Sveriges snabbaste racerbana. Ja, det här programmet får du inte missa om du gillar bilar. Nu kör vi! Hej och välkomna hit till Trafikstudion i Falun och veckans höjdpunkt om man gillar bilar. En krockkudde utanpå bilen som dämpar smällen om fotgängare blir påkörda. Ja, det låter nästan som ett skämt, men det handlar faktiskt om en svensk uppfinning. Företaget Autoliv tog tidigare i år fram en anordning som lyfter motorhuven så att den som blir påkörd landar mjukare. Nu kommer alltså som komplement till det här ytterligare ett skydd. En krockkudde vid varje vindrutestolpe som fångar upp den påkörde. Och det är väl inte så dumt om man betänker att det årligen dödas omkring 7000 gående i Europa. Nej. Mässan i Frankfurt då? Ja, den är bilindustrins skyltfönster mot en värld där kunderna köper allt färre bilar. Att visa upp säljande småbilar har därför blivit allt viktigare. Det är speciellt som kunderna är så märkestrogna. Det märke man väljer som ung är ofta det märke man håller sig till hela livet. Välkomna ska ni vara till Frankfurt 2001, denna stora, stora bilsalong. Faktum är att det är världens största. Och den tänkte jag att vi skulle inleda bland de små bilarna. För i år är det faktiskt så att det är den lilla klassen som bjuder på de allra största nyheterna. En av de mest efterlängtade modellerna det är utan tvekan nya Ford Fiesta. Den gamla börjar kännas som riktig stenålder. Nykomlingen den har vuxit ett par hack och den påminner mycket om storebror Focus. Både utvändigt och invändigt. Och förhoppningsvis har Fiestan också ärvt en hel del av Focus snärtiga fina köregenskaper. Men den här bilen den kommer till Sverige först nästa höst. Men värsta konkurrenten Polo ja, den kommer till Sverige redan i vår. Och det blir nog en skapligt hård nöt för konkurrenterna. Polo har tagit för vana att sätta en ny standard i klassen varje gång den kommer i ny tappning. Större, rymligare, säkrare och bekvämare än tidigare. Frågan är väl om inte Golf håller på att bli frånåkt av lillebrorsan. Jazz har väl aldrig tillhört favoritmusiken direkt, men Honda tar upp modellnamnet igen när nya småbilen dansar in på marknaden. En kompakt femdörrars kaross med förvånansvärt goda utrymmen och flexibel inredning. Och motorn, ja den går förstås i fyrtakt. Citroën har medvind just nu och med lilla fulingen C3 så lär väl vinden fortsätta åt rätt håll. Innerutrymmena under det här klotrunda skalet är utmärkta och naturligtvis vimlar det av märkestypiska finurligheter. Bland annat ett barnpaket med fjärrstyrda lås på bakdörrarna, fällbara bord och en backspegel att övervaka baksätet med. Jojo, fransoserna hittar på grejer dem. Så upp med mungiperna, mademoiselle. År efter år har vi efterlyst någonting kul att titta på hos Saab. Och i år finns det äntligen en riktig eye-catcher i Saab-montern. Visserligen är en 9X som modellen kallas bara en konceptbil, men ändå. Det här är nye designchefen Mikael Mauers första skapelse och det lovar ju gott, eller? Glastak, aggressiva linjer och en hel del Saab-drag går i alla fall att skönja, såväl inuti som utanpå karossen. Titta bara på svängen vid bakre sidorutan eller spana in fronten som i sin helhet är formad som kylargrillen på nuvarande Saab-modeller. I Volvos monter hade jag hoppats på att den nya omtalade SUV:en allroundbilen skulle visas. Men icke, den får vi vänta på till Detroit om ett halvår. Men här finns istället en annan välkommen men knappast överraskande nyhet. S60 med fyrhjulsdrift. Den här bilen ska börja säljas nästa år. Och den har inte det gamla fyrhjulsdriftsystemet utan den har det modernare svenska halldäckssystemet. Sen måste ju naturligtvis Volvo, som ju vill vara lite sportiga nu för tiden, visa något rappt och snabbt.
Här är en värstingkombi med justerbar fjädring från Ulins, fyrhjulsdrift och 300 hästar. Priset lär hamna över 400 000. En mer stillsam, sober och elegant kombi visades hos Audi. Premiär för nya A4 Avant. Fast man får titta två gånger för att skilja den från den gamla. Omarbetad nos och nya bakljus är största visuella skillnaderna. Men förändringarna går djupare. Ny bottenplatta, större axelavstånd och jippi, bättre utrymmen är några av nyheterna. Säljstart i oktober. Nytt friskt blod i golfklassen kommer i form av nya Toyota Corolla som avlöser den gamla trånga och allmänt vissna modellen. Nionde generationen Corolla lanseras som en europeisk bil. Den är ritad i Frankrike och ska byggas i England. Till oss i februari. När vi ändå är hos Toyota så passar vi på att kolla in nya Camry. Det här är en oerhört viktig modell för Toyota. Det är USA:s mest sålda bilmodell 3 år i rad. Den nya modellen, den har blivit större, rymligare, bekvämare. Och sen tycker i alla fall jag att den äntligen har fått lite fräsigare former. Kommer till Sverige senare i höst. Nissan är i desperat behovet av en föryngring i programmet. Här poserar en helt ny generation av mellanklassaren Primera. En bil med mycket speciella former som Nissan hoppas ska attrahera lite yngre köpare. En rejäl dos högteknologi ger också en vink om åt vilket håll märket sneglar. TV-kamera baktill är ett exempel på Nissans nya stil. Ja, den nya Primeran är ett exempel på hur en modell kan anpassas för en viss marknad. Och Nissan som tidigare mest satsat på teknik har nu också börjat tänka design. Resultatet, en japansk bil byggd i England och formgiven i Tyskland. I den lilla byn Geretsried söder om München ligger Nissans europeiska designcenter. Studion i Bayern är en av Nissans 3 designavdelningar. De andra 2 finns i Japan och Kalifornien. Och här jobbar en grupp formgivare vars mål är att ge det japanska märket en mer europeisk prägel. Our goal is to provide the company with a series of innovative ideas that reflect the European taste. Europeisk smak. Ja, men vad är det då? It's actually difficult to describe because Europe means such a diversity of cultures and we have here 8 nationalities represented with the designers. If you ask each of the 8 designers, they will have a totally different answer because they have their own personality, I think, first of all, and then culture, etc. So it's difficult. But I think throughout this multicultural influence, there is a certain core value of a certain sense of proportion, of balance of the shapes, of what also a car should express, a certain authenticity, which we like to adapt to Japan. Of course, the products that are designed have to be globally, so we cannot, or we are not supposed to do just a European car that would be suited just for the European market. It has to be a global design language, but definitely the design attitude is different in Europe than in Japan. Yes, I think definitely. Men skillnaden är uppenbarligen så filosofisk att formgivarna själva har svårt att uttrycka vad det är. Nåja, studion i Geretsried har hittills bara levererat designexperiment och showbilar till mässor. Deras första riktiga formgivningsuppdrag var den nya Primeran. I think the main focus was to develop a shape that would be very symbolic and that people could recognize very easily from the distance as this is a Nissan, this is a Nissan sedan, it's not any other competitor. This was very important for us to build on the identity. We wanted to get away from the stereotype of the sedan. Sedans are traditionally very conservative. You see the strong definition of the hoods, the cabin and the trunk. And what we wanted most was to create a car with a lot of personality and very symbolic values. And the result is this shape that is having a very fluid profile, combining the 3 volumes of the hood, the cabin, which we call the passenger cocoon, and the trunk into one very aerodynamic profile. Actually, the cabin is overflowing on the rear and the front volumes.
and therefore the result is this very short proportion, and also the intention to get away from a boxy treatment of the rear end and start introducing a lot of sculpturing, a lot of movement on the panel, reaching the area of the tail lamp. And I think this adds to the very unique features of this design. So really create a lot of emotion through the shape. That was our key priority. BMWs försök att locka de unga bilköparna är nya 316 kompakt. Lite mindre och lite billigare än den vanliga 3-serien. Kompakt är helt enkelt en 3-serie som fått baken avklippt och priset nedsatt med 10 000. Någon billig bil är det ändå inte. Det finns gott om konkurrenter med både fler hästkrafter och bättre utrymmen till väsentligt lägre pris. Men så är det ju med BMW. Köparen får lov att betala en rund slant för prestigen, glansen och statusen som omger märket. Designen skiljer sig både i nos och akter från vanliga 3-serien och bilen ger just ett kompakt intryck. Invändigt är det däremot sig likt och insteget till baksätet är lika knöligt som på alla tvådörrarsbilar. BMWs förarmiljöer de apas efter av många tillverkare eftersom det alltid är rent, redigt, robust och rätt i cockpit på fordon ifrån Bayerisch Motoren Werke. Klockrent. Här går en tvättmaskin in, hävdar BMW. Det måste nog också vara en rätt så kompakt sådan. Under locket huserar en högteknologisk maskin på 115 hästar och den gör sitt jobb villigt och smidigt och den hushåller effektivt med bensindropparna. Klockrent igen. Precis som i dyrare BMW-modeller så bjuder kompakt på en sällsynt snyggt samspel mellan mekanik och människa. Det här är en trivsam och harmonisk bil att köra, vilket kanske gör det lite lättare att svälja den där feta prislappen. Fast 10 000 lägre än en vanlig fyrdörrars 316, det är för lite. BMW-köparen vill ju att det ska synas att han eller hon har råd att åka exklusivt. Och kompakt signalerar att man bara nått nästan dit. Medan en vanlig 316 med bortsprättat emblem kan tas för nästan hur dyr som helst. Kanske har jag fel, men en sak är jag säker på. Lika stor succé som originalkompakten, moppen alltså, det gör BMWs instegsmodell aldrig. Plus för förarmiljö, köregenskaper och mekanik. Minus för pris, utrustning och utrymmen. Tillbaka i Frankfurt kan vi konstatera att BMW de premiärvisar en bil som ligger så långt ifrån den här instegsmodellen kompakt som man bara kan tänka sig. Det här är helt nya 7-serien, flaggskeppet i den ganska så slagkraftiga BMW-flottan. Med en formgivning som kanske mer förundrar än förtjusar är nya 7-serien en tydlig hint om hur BMW-bilarna kommer att se ut i framtiden. Sjuan är förstås sprickfärdig av senaste teknik. Valvetronic heter ett system som uppges förbättra bränsleekonomi och prestanda med 14%. Från BMW till Skoda är klivet inte längre lika bautastort. Det ser nya modellen Superb till. En slank och ganska snitsig storbil som gör att man fattar ännu mindre av Skodas marknadsstrategi. Blir nästa modell månne en Rolls-Royce-utmanare i miljonklassen? Ja, vi får väl se. Ytterligare en lågpriskrigare med höga ambitioner är koreanska Kia som visar upp Magentis. En rymlig sedan som klarat 4 stjärnor i Euro NCAPs krockprov minsann. Toppversionen får V6a och full utrustning. Säljstart före årsskiftet. Det här konstnärliga bygget som småningom ska bli en Jeep lär bara tillverkas i ett enda exemplar. Och envisa rykten säger att den är beställd av en viss Sandra Bullock. Okej, den vitsen var knappast på kornet, så åter till verkligheten. Ingen bilmässa utan sportbilar. Hos Hyundai hittar vi nya kupén. Och för första gången kan vi väl säga att Hyundai har någonting som börjar likna en riktig sportbil. Under locket en 2,7 liters V6a på 173 hästar som ska se till att 0-100 avverkas på 8,2 sekunder. Kommer till Sverige i december och priset det startar vid 210 000. Porsche dammar av klassiska modellnamnet Targa och presenterar en bil vars tak är en enda stor glasskiva som kan öppnas med ett knapptryck.
Boxersexans 320 hästar lär förstärka förutsättningarna för duktigt kalufsrufs. Fast den som vill hålla styr på lockarna kan ju alltid dra igen och svettas där under ostkupan. En sportvagn med ännu lite mer lyxprägel är nya Mercedes SL som närmast kan beskrivas som en rullande teknikorgie. En avancerad lösning är SBC, Sensonic Brake Control. Bromsarna sköts helt via elektroniska signaler. Det finns alltså ingen mekanisk förbindelse mellan bromspedal och bromsok. Låter lite halvruggigt, men det finns ett hedligt hydraulsystem i reserv. En mer jordnära Mersa bär namnet Vaneo, en utmanare i lilla flexibilsklassen. Vaneo bygger på samma bottenplatta som förlängda A-klass. Har skjutdörrar på sidorna och plats för sex kanske. Sju personer ryms i alla fall. Okej, det börjar bli dags att avrunda från Frankfurt 2001. Och då hör det ju liksom till att man ska komma med någon snusförnuftig sammanfattning av årets trender och tendenser i bilvärlden. Men det där är så trist och uttjatat, så jag tycker vi skippar det. Så här tycker jag att årets salong var. Fånigaste bilen, den hittar vi hos Volvo. Uppskrämda, uppspacklade Volvo-kombisar. Det förknippar i alla fall jag med de här unga trendnissarna med bakvänd keps. Väx upp, Volvo! Och årets hetaste bilnyhet, den fanns hos Porsche. 911 Targa med taket helt i glas. Den lär behöva en grym luftkonditionering för att hålla kupéns val. Slutligen årets snyggaste bil, det tycker jag var Aston Martin Vanquish, den nya Bond-bilen. Självklart ska 007 köra en brittisk bil. Faktum är att jag kan också tänka mig en sån. I förra veckan sa vi att man måste använda hjälm när man kör mopedbil. Flera upprörda tittare hörde av sig och hävdade att vi hade fel. Men så är det inte. Det finns undantag från hjälmlagen när det gäller trehjuliga mopeder med överbyggnad. Men det undantaget gäller enligt Vägverket inte de nya fyrhjuliga mopedbilarna. Det är inte lag på att använda säkerhetsbältet i mopedbilarna och utan hjälmtvång så tycker Vägverket att säkerheten blir för låg. Hjälm på alltså tills vidare. Förra veckans webbfråga löd: vill du ha frivilliga hjälpmedel för att hålla farten? 59% säger nej, medan så många som 41% kan tänka sig utrustning i bilen som påminner om rätt fart så länge den är frivillig, vill säga. Porsche envisas med att inte ha någon motor under huven. De 462 hästarna på GT2an, de samsas där bak, som det ju alltid har varit på 911-orna. Staffan, han har rastat kusarna. Förra året så körde jag den extremt snabba 911 dubbelturbo på 420 hästar. Och då tänkte jag det att nu är det nog ändå stopp. Det går bara inte att jaga ur mer effekt ur den här motorn. Men fel fick jag. För här rullar nu 911 GT2, Porsches starkaste och snabbaste gatbil någonsin. Och det säger inte så lite. För det första så har vikten jämfört med 911 Turbo bantats med hela 100 kilo. Det gör mycket för vikt-effektförhållandet. Sen har Porsche-teknikerna för 51:e gången varit framme och pillrat på boxersexan, som nu lämnar, hör och häpna, 462 hästar. Det ger fartresurser som är, ska vi säga, hyfsat bra. 0-100 går på 4,1 sekunder. 0-200 går på 12,9. Och nu ska jag säga något som är absolut förbjudet i det här programmet, nämligen bilens toppfart. Så håll för öronen, Carl Ingmar och alla andra chefer, för här kommer det. 315 km i timmen. 315. Det är rasande fort, det är befängt snabbt, det är den totala rysaren. Och dessutom fullständigt meningslöst. För jag vågar lova att väldigt, väldigt få GT2-ägare någonsin kommer att ha nytta av den här toppfarten. I alla fall så länge vi talar allmän väg. Det de däremot kommer att ha nytta av och glädjas åt, det är sättet på vilket den här bilen står pall för sina prestanda. Det kan låta som en självklarhet, men är det inte. I supersportbilsvärlden så vimlar det av vanvettigt snabba skapelser som inte har kapacitet att hantera all sin styrka och snabbhet. Porsche är raka motsatsen och det är det som gör de här bilarna så imponerande. Om vi tar en sån livsviktig detalj som bromsarna.
så blir Porsche först ut med bromsskivor i kompositmaterial, vilket ska ge snabbare bromsrespons, större uthållighet, bättre effekt i regn med mera. Ohyggligt dyrt förstås, men det är ett typexempel på hur Porsche arbetar. Det är senaste teknik och högsta kvalitet in i minsta mutter, oavsett vad det kostar. Invändigt är det däremot spartanskt värre och varenda detalj talar sitt tydliga språk. Här är det renodlad racing och ingenting annat som gäller. Sexväxlat, Recaro-stolar och kraftig rörramsbur istället för baksäte. Sen vet väl de allra flesta att Porsche 911 inte är världens mest lättkörda bil om det ska gå fort. Eftersom motorn sitter bak så blir också balansen lite bakvänd och det kan ge rätt otäcka kast med bakvagnen om man börjar fega, alltså släppa på gasen eller bromsa mitt i kurvan. Alltså inte för fort in i kurvan utan rätt fart in och så gasar vi oss ut i böjen istället. Den här kärran är nästan overkligt stark och snabb. Det är också en bil som ställer stora krav på sin förare. För att få något tillbaka, för att ha någon glädje av de extraordinära egenskaper som GT2an har, så krävs visst handlag och rutin. Här finns inget antisladdsystem som kan rädda situationen om bakvagnen tappar greppet. Här finns ingen fyrhjulsdrift som ger stabilitet. Här finns bara en sanslöst ursinnig råstyrka och det är upp till föraren att åtminstone försöka tygla den. Plus för kvalitet, mekanik och prestanda. Minus för pris, komfort och utrustning. Ja, det där med toppfarten, det får vi kanske ha överseende med i det här fallet, eller? Ja, för att få någon riktig glädje av de här 462 hästarna så är det väl en fråga om inte årskort på en racingbana borde ingå i priset. Trafikmagasinet är tillbaka nästa tisdag klockan 21 som vanligt. Vi slutar där vi börjar idag, nämligen på mässan i Frankfurt. Hej då! Kunderna hör General Motors och Ford. När vi träffar Bernt håller han som bäst på att lasta sin senaste skapelse för transport till Elmia-mässan i Jönköping. I grunden är det här en Camaro Z28 som förvandlas till en kombination av sportcoupé och pickup. Namnet är El Camaro. Bilen är just nu en av de allra hetaste utställningsbilarna i USA. Ska den bli en vinnare också hemma i Sverige? I USA har El Camaro prytt omslagen på flera stora motortidningar. En ynnest som är få förunnade. Vem är han då, svensken, som får helsidor i annars svårflörtade amerikanska motortidningar? Ja, adressen är Catella Avenue i södra Los Angeles. Bakom en anspråkslös skylt döljer sig Bernts affär och verkstad. Ofta med besök av kunder från hela USA. Det handlar om specialbyggen där kunden inte ens frågar om priset. Pickupper, minilastbilar, är inne i USA. Men de är tråkiga, tycker Bernt, som beslutat sig för att designa sina egna. Det är en Chevrolet Extended Cab, 1993 års modell. Den har vi sänkt taket på, en 3-tum, och byggt om för en kund. Va? Det blev lite snyggare proportioner på den, eller hur? Vi har fått en liten annan design på den. Va? Lacken är en candy lack.
Den har ju tagit mig 2 månader att göra. Hur lång tid tog hela bilen? 7 månader har tagit hela bilen att bygga. Törs man fråga vad det kostar? Sånt jobb, det rör sig runt en 30-35 000 dollar. Det är ungefär vad bilen kostar ny, kanske mer. Det är många som lägger ner så mycket pengar. Ja, det finns kunder som lägger ner 50-100 000 dollar på en bil. Va? Den här kunden, han hade tröttnat på sin Ferrari och beställde ett sportkit som ska göra den mer personlig. Och i lackboxen förbereds nästa projekt med dekorlack. Lösa plastbitar, så kallade sportkit, det är en stor grej i USA och Bernt har vunnit flera priser på sin speciella design. Jag tror aldrig jag har sett något större, men är man så duktig som Bernt, då kan man vinna såna här gigantiska saker. Men i Sverige fick han inte tävla med sin design sedan han vunnit allt flera år i rad. Ja, det stämmer. Jag flyttade hit för 10 år sedan tillbaka till Kalifornien och... Jag vann ju allting med min Pink Lady folkvagnen jag hade i Sverige. Den tog jag med mig hit som flyttgods. Den tog jag alla priserna här också. Men åren har gått och nu är han välkommen tillbaka till mässan i Jönköping. Och hans El Camaro, det är mässans absoluta höjdpunkt och utgången är väl ganska given. Och det blir ännu en hederstitel för smålänningen som blivit ett stort namn på båda sidor Atlanten och förstås ännu ett omslag att pryda vägen med.